Tjena! Tjena! Idag Mickis. Ja. Jag har varit vid det här huset. Vi ska visa upp ett jättefint hus. Ja. Som ligger i typ vårt område. Det är ju det här området du vill ha. Ja, det hade varit soft. Ja. Det är uppe på en höjd. Men det är nära oss, ska vi säga. Det är jättenära oss, så det här är lite grannar. Ja. Sebastian som är husfar, han hjälpte oss att skjuta drönare här. Skjuta drönare? Ja, men ta bilder. Ja, okej. Ja, filma lite. Ja. Men det blir peppande ju. Ja, det är faktiskt här bakom dig. Det är riktigt nice. Ja. Så de har precis byggt upp det här huset och ja. Det är jättekul att få lite mer inspo och lite... Jag har tjatat lite på dem innan att vi skulle få filma här. Ja, du har det? Nu är de redo. Nu är de redo. Valle, är du redo? De har ju massa kompisar också. En som är i Livias ålder. Du är nog yngst, Valle. Du är yngst, Valle. Men det går väl bra. Vi går och knackar på. Det gör vi. Mickis, en sån här måste vi ha. Ja, en sån måste vi ha. Den här. Ja. Den är nice. Så trycker man på det. Jaha. Tja! Hej, välkomna! Tack så mycket! Äntligen får vi komma och filma. Ja, nu är det klart. Är allting klart nu? Nu är jag klart. Nej, det är aldrig klart. Det är så Nej, mycket det att göra med känns ett ju nytt så. hus. Ja. Men det finns alltid något att göra. Men vi ska väl börja utomhus snart. Ja, det är så. Ja. Gött. Spännande. Mickis. Ja. Men kom in och kolla. Mickis, ser du vad jag ser det första? Taket. Ja, det här är så du vill ha. Japp. Med ljus. Men det var väldigt fint. Ja. Det var fint. Så jag borde få välja allting i huset? Nej, inte allt. Nej. Typiskt. Ja. Det är många val. Ja. De hittade direkt ett lekrum. Ja, det gjorde de. Och det här var 9 kvadrat. Hur stort var deras rum hos oss? 9,50. Ja. Det funkar inte, eller? Nu kommer en stor publik. Oj, det är en stor. Så, då lämnar vi. Det gör det. Ska vi stänga dörren? Ja, vi stänger dörren. God gubbe. Oj, vad fint. Ett svart kök. Det gillar ju du också. Jag älskar ju det. Det kan vara därför jag ville visa det. Ja, det var fint. Ja. Sebastian, hur föll valet på svarta köket? Ja, det är bra. Ja, vi hade ett liknande kök tidigare. Men med marmor som var ju lite ömtåligt. Så tänkte vi den här gången kör vi hela vägen med svart. Ja. Men det är lite att städa och putsa ibland. Är det så? Ja, Så faktiskt. man märker av liksom damm och matrester liksom, eller? Ja, men mycket damm. Speciellt nu så här på våren när det blir mycket pollen och sådär. Ja. Då är det en del av. Tar du swiffer? Nej. Nej. Nej, Du har inte en swiffer. Varför har Nej. inte du det? Du Jag borde vet älska det. inte. Det här är som sagt inget sponsrat. Den är Nej, ju- jag vet. Jag borde testa det. Ja. Men det är jättefint. Alltså verkligen. Och golvet. Ni körde ju inte trägolv. Nej, det hade vi också haft tidigare några gånger. Men det är lite, vi tycker det är ömtåligt. Och sen nu med barnen som är små så tänkte vi testar betonggolv. Så. Många sa att man kan ju alltid lägga på parkett sen om man vill, men vi är jättenöjda med det. Ja. Det
Ja, det är just det. Man vill ju inte ha ett hem som direkt blir så här... Förstört nu. Ja, men förstört. Nej. Att du går runt och är förbannad på ungarna för att de gjorde en resa. Det kommer ju väl vara i vilket fall som Ja, helst. exakt. Men det behöver inte vara för att det blev så. Nej. Ja, herregud. Kolla här borta. Mickis. Träpanel. Träpanel. Ja, jättefint. Akustikpanel. Jättefint. Ja. Verkligen. Hur har det varit att bygga? Ja, det har varit jobbigt. Det är det. Det är jobbigt. Men det roliga är att man... Alltså i relationen? Relationen var nog okej. Ja, klarat sig. Ja. Det menar att det är många... Skapligt trodde jag det skulle komma efteråt. Ska klara sig skapligt. Nej. Men det är många sömnlösa nätter och mycket att tänka på. Ja. Men man glömmer ändå ganska fort nu när man väl har flyttat in. Hur mycket jobb det var. Men man har ju ändå kommit ihåg att det är mycket jobb. Ja. Det är värt det när det är klart. Man får Ja, det är så. Mm. Och nu ska ni sälja och... Nej, Bygga nytt. aldrig flytta. det är väl den känslan man kanske får när man har lagt ner själen liksom. Att då vill man inte bara kränga. Men till och från blir man lite sugen på liksom så här, lite kolla idéer. marknaden. Hur skulle man kunna bygga om man skulle göra om det? Men vi är jättenöjda. Ja. Vad har varit svårigheterna med huset då? Men tomten skulle jag väl säga här, som är ganska brant. Ja. Ja, och hitta liksom en plats där huset ligger bra. Ja. Och sen svårigheter att bygga som ni också redan har sagt, det är det att mycket tar ju tid. Det är mycket som man inte själv riktigt kan styra över när det gäller tid. Ja. Så att mycket väntan då. Mycket väntan. Ja. Vi har ju problemet nu att vi ska beställa husskal och allt material egentligen. Ja, när det är brist på trä. Ja, precis. Men det är ju typiskt oss att det är så. Ja, är det inte det? Jo, det är det. Så har det någonsin varit brist på det förut? Ja, någon gång. Ja, det kanske är. Men det är konstigt. Jag fick det förklarat att det var en skalbagge i Kanada som har härjat. Va? Och det är därför det är brist här. Vi exporterar ut allting. Då blir vi drabbade. Ja, varför gör vi så då? Det är jättekonstigt. När kommer ni igång? Vi kommer igång, vi börjar spränga i augusti. Micke ska trycka på knappen. Jag ska spränga. Ja, kul. Så då kör vi igång helt enkelt. Men som sagt, vi har inte fått klart än när vi kan få husskalet och sådär. Så vi vet ju inte när vi kör husresning och sånt. Nej, det kommer nog dröja. Men vi hoppas ju i oktober. Ja. Här är ju drömplatsen. Ja. Det här var ju fantastiskt. Ja, Vi får komma över och kolla på solnedgång. ja så är det ju. Vi har ju superhärlig baksida där med pool och annat. Jag tror ju att den kommer bli fin. Ja. Och att Ja. det håller samma nivå liksom som den här takterrassen gör. Ja. Men det är svårt. Det är svårt. Ja, det är svårt att slå det här. Det är ett visst lugn att få se ut över nejderna. Mikis, nu har jag ätit upp alla bullar. Ja, bra Är gjort. du stolt över? Jag är stolt över dig. Dig och våra barn. Som Liv åt 3, Valla åt, ja, typ också 3. Vi är inte blyga direkt. Nej, inte direkt. Ja. Så kan det vara ibland. Jag fick ingen bull. Nej. Du, ska vi gå in och kolla på en sak som vi har diskuterat ganska vilt? Det gör vi. Ja. För övrigt helt galen takterrass alltså. Ja, helt galet. Alltså de har ju soluppgång, Ja. solnedgång, sol hela dagen. Ja. Oj, vad fint. Ja, här har vi alltså Norrvanger. Ja, i den beige eller? I den beigea. Fint. Eller hur? Det var fint. Den blir ju absolut inte Gul. gul. Ja, alltså den är ju lite gulare i tonen, men det är inte för gult. Nej, verkligen. Nej, alltså absolut inte. Det var jättefint. Ja. Och sen har vi då en svartdusch, vilket vi också kommer ha.
Eller vad säger man att det heter? Svart blandare kanske? Nej. Nej, det var fel. Så kan man ju Duschmunstycke. Skitsamma. Den här är svart. Som vi också kommer ha. Jättefint. Ja. Och allt annat svart. Svarta detaljer. Fint, Nej, det är va? nice. Jag tycker det här är svinnice. Ja, det tycker jag med. Men nu, vi har ju kommit överens om troligtvis då ett annat kakel. Det har vi kanske sagt. I det huset där vi inte får filma. Precis. Så vi kommer bara sno den idén. Som Jag älskar att sno idéer. Ja, det är jag varför med. uppfinna hjulet igen? Exakt. Vi tar ju det min bästa tanke. av vad vi hittar från andra ställen. Det är därför vi åker runt så här. Ja, så det är därför jag kommer nog ta med mig den här Ljusslingan. Jag tycker det är sjukt snyggt. Ja, det är som det är ramar väldigt in fint. och fint och vackert. Man har tänkt till. Det är de här detaljerna du letar efter. Ja. Det här lilla extra. Ja, Ja, det är därför jag hittar dig, Mickis. ja exakt. Du är det där lilla extra. Det är jag. Du är kryddan på moset. Här har de det bra, Mickis. Ja, en spindel i taket har de dock. Ja. Så är det på landet. Ja, så är det på landet. Men jättefint. Ja. Vad tycker du om heltäckningsmatta då? Jag tycker att det är väldigt skönt. Det första livet jag gjorde var att spela saft på deras heltäckningsmatta. Så det är det där jag menar med barn. Att jag tycker att det blir, och jag som är städgalning kommer ju få panik. Ja. Minst 400 gånger per dag. Så att jag känner att för att underlätta för mig. Det är en 10% ökning från nu. Men för att underlätta för mig och dig så tror jag inte vi ska ha det. Jag tror att vi kommer lägga in stora mattor som jag sagt hela tiden. Som man i så fall bara kan rulla ihop ut, alltså och byta ut. Ja. Jag tror att det är svårare och jobbigare att byta ut de här heltäckningsmattorna. Det har du helt rätt i. Men jag gillar det, jag tycker det är jättefint och det är jätteskönt. sjukt härligt att gå runt på. Jättehärligt. Och därför är det så synd att det blir så, men tyvärr. Sånt här kontor måste man ju ha. Kunna kika ut där. Produktivitet. Och här är toaletten nere. Ja, lamporna tändes automatiskt. Det gillar jag också. Och sen, jag tittar lite på det här för vi har pratat lite mycket om så här dörrlister och såna här grejer. Det här är ju fint. Är de här dörrarna högre? Jag tror det. Ja, där. Så som vi kommer ha. Precis. 2,30. Ja. Det är ju alltså garanterat. Ja. Alltså vi kommer ha det. Men jättefint. Visst blir det schysst när det blir lite mörkare också. Ja, lite det är härligare. det. Jag gillar faktiskt det. För du har väl tänkt det nästan när jag säger mörkare så tänker du Ja, men då tänker jag att du vill ha svart. Och det har ju jag sagt att jag inte vill. Nej. Men det här är absolut. Inte dumt. Inte dumt. Inte dumt alls. Jättenice. Och då är det 2,30 som ni har alltså? På dörrarna, precis. Ja. Och det är det vi har tänkt. Ja. Lite dörren är lite högre. Ja. Ja, men det är ju fint. Och sen här då i köket. Vi hade ett skafferi här. Det är jättemånga tipsat om att ha så här. Vi kommer ju inte ha plats för det. Nej. Men nice. Men det är väl att vi kan ha lite i, alltså som vi diskuterade i förra avsnittet. Ja, Där vi ska ha brödrosten och sånt. Exakt, Att man kanske där har kommer vi lite kunna ha. extra grejer. Så här. precis. Men det här är ju Ditt liksom... mjöl från när du bakar så mycket och sådär. Ja, men det händer ju inte. Så jag behöver egentligen inte ens ha ett skafferi, har jag ju kommit på. Nej, men du kan ju ställa undan det i garaget. Ja. Och så när, För jag måste ha någonstans att när ställa så svärmor här. kommer då Köper har ni bullarna. mjöl. Ja då, nere i Det gick källaren. ut för 3 år sedan. Ah. Ja, men det är nice. väldigt smart att ha så här. Det är det. Ja, för då kan man liksom gå in. Jag har varit i ett hus som har haft lite större än så här. Ja. En hel kyl. Så att Oj. det går in i kylen. Oj, vad nice. Vad har varit det bästa och sämsta med att bygga hus? Det bästa är ju att få ett eget hus som man själv har gjort, helt klart. Ja. Det sämsta var väl som jag Att du var har inne gjort på det förut. själv? Att du har valt det? Ja, men att det blir som man har tänkt sig. Ja. Men det sämsta är ju också att det tar tid. Ja. Det är jobbigt, det är en process. Men det blir bra till slut. Vad var svårast att bestämma? Det är väl badrummet, va? Är inte det? Jo. Ja. Det är så mycket fint. Ja. Alltså, det är det- vi har fastnat redan vid golvet. Liksom. Ja, så och är det känns toucha jobbigt. på badrummet. Så. Ja, det kommer bli tufft för oss där. Ja. Men vad är ni mest alltså, nöjda med i hemmet? Något som ni känner så här, wow, där är jag nöjd med. Men att det funkar som vi har tänkt oss. Vi skulle ju få in 3 barnrum och ett gästrum och sovrum och allt annat. Och det funkar bra som vi har tänkt oss. Takterrassen såna här dagar. Ja. Ja, takterrassen var ju magi. Hur stor är boytan på det? 175. 175. Wow. Nej, extremt snyggt. Bra jobbat med allting. Verkligen.
Vi tar med oss Mickis Ja. som vanligt. Inspiration och det är mycket. Ja. Men det är kul att få se en massa olika för att kunna se hur liksom allting ser ut. Inte bara typ när man ska välja kakel. När man ser Norrvagnen, då ser man ju den liksom på en sån här liten yta. Ja. Så nu hade jag ändå tyckt att det var kul att åka till något ställe som har typ det golvet vi kan tänka oss. Alltså ett mörkare trägolv till exempel. Men vet du vad? Nej. Jag fick ett sms igår att de har fått in det. Oj då. Då får Och vi fått in åka en och- massa andra, de här breda planken också i det här mörka som vi vill ha. Ja, då får vi åka och titta på det. Ja. Det gör vi. Det gör vi. I nästa kanske. Ja. Ska vi tacka för oss idag då? Ja, det gör vi. Tack för att du tittade. Tack för att ni tittade och glöm inte att kommentera, likea och prenumerera. Ja. Hej då! Hej då!